Fantastiskt vacker entré där, Space Maker. Skål på dig, välkommen. Sliskitt, ja. Tack för bitarna. Space, du löste in och ville kika på något Game Boy Advance-spel igår, om inte jag minns fel. Påminn mig om det i rasten. Du ser från varann ut som en kvaddad padda. Ska du ha en stänkare? Nej. Nej. Nej, du hör ju själv. Lilla Pling. En mästare på att ge komplimanger. Skål, lilla Pling. Tack för det. Inte nog med det. Jag har fan fått en stor jävla finne i, mitt i ansiktet med. Det är som man kan bli förbannad. Det är som man raggar, ja. Ligger vaddad i pixel, paddpixel som är vaddan of the north. Vart har vi en, jo här har vi en sån. Vi fick reda på att vi kan ta oss till bergen. Det fick vi reda på. Har vi någon bra teleport? Paddan of the vårt med, fy fan. Vart är vi nu? Här nere. Så om vi går och fortsätter upp här genom skogen kanske vi kommer någonstans. Hope the tree lord is safe. Hur var utflykten idag, Space Maker? Det är bra, överlevde du? Var du inte på utflykt med familjen idag? Överlevde din bror? Tyvärr väldigt planerad. Kan inte det vara bra ibland? Det är det man gillar. Mest trackar man mest. Det är ömsesidigt. Skål. Alltså jag är oftast ganska snäll mot dig, lilla Pling. Oftast. Brorsan var inte med. Nej, men då så. Då kan det inte vara så jobbigt. Oftast det. På åt igen, ja. Nu är det på åt och nu är mangoipan upphälld, Matsson. Skål. Det där. A blossom spirit, these powerful beings are sworn to aid. You when released. Was it a sacred spirit, Grandpa? Like, did it have big red eyes and breath fire? Sorta. It had big wings and antennas coming from its head. Nu kan du vara lugn, ja. Nu kan du vara lugn. Jag åkte på en enda okänd väg. Seven more to go, ja. Jag hittade ingen svamp. Jag vill ju det, eller hur, Matsson? Fan, så du ska steka i solen om en vecka. Det blir fint, Mats. Drar ni hela familjen, eller? Jaha, det var hon.
som skulle ha ett, en post. I'm Jennifer or Jen for short or G dog, G drizzle, G to the pizza, little G, Jiggy G, JG, what else? Okej. Okay. Märkligt, ja, men då har vi lämnat ett brev. Du fanns ju lillgrabben. Piratskepp, fan vad gött. Jag ska på någon sån här jävla, jag såg det var världens enda tror jag, eller världens första vikingamuseum, sån här VR vikingamuseum nästa helg. Ströbröd, ja. Ja, hon garvade hon i butiken, hon fattade ingenting. Det kan vara för torrt, ja, så kan det vara. Ja, det blir spännande att se om det är något att ha. Nästa helg, jag tror det är nästa lördag ska dit. Känns ju som... kan vara fräckt. Oh, då hittade vi en sån där till. Vi behöver en till sån, tror jag. Så får vi längre mätare. Jag försöker köpa ströbröd. Ja, hon fattar ingenting heller. Hon fick springa och hämta en annan gammal gubbe. Han hade full koll. Skulle ha ströbröd till mina biffar, Björnard. I Norge, ja. Exakt. Det jävla kört om panko. Hon visste nog fan inte vad panko var heller. Hon visste inte med hon. Men hon skrattade i alla fall, så det var ju trevligt. Hallå Korbus! Skål och välkommen! Korbus i mästerfiran. Dricks för något gott idag då, Korbus? Oh, här har vi, vad är det där? 50 gram silver. 200 spänn, det var dyrt. Men jag vill ju ha det. Den vill jag också ha. 200 spänn, fan vad allt är dyrt nu. Jag tror det är silvret vi behöver först. För då kan vi väl, då har vi väl allt i smeden, va? Fan, bara lite pengar vi har med. Problemet är att jag har för fan med världens kortaste jävla banan. Grillfest i lux. Rom och kråkan. Ja, vad gött. Det ligger landet där man böjer bananen. Ja, länge sedan man hörde den låten. Det är problemet, Space Maker. Där är bitarna. Vart är jag? Och vad gör jag här? Vad är det här? En fjäderaffär? Och vi fick en sån! Då fick vi en längre mätare. Fan så gött. Men tog han våra fjädrar? Ja, det gjorde han nog. Han snodde 20 fjädrar av oss. Ska du bara handla? Va? Jo tack, Orbus. Lite feber, men annars... jag är för jävla glad att det är helg, så det... Det är skönt. Inte att sitta och spela lite igen. Har du spelat något i det sista, Korpus, eller?
fick glasersvärd. Eller? Det finns annat än monster i universum. Spacemakers senaste val av alert. Han låste in. Vi klippte ihop där. Hur var ljudet space på den? Jävla massa monster det finns i världen, det är helt klart. Det var OK, det såg jag. Jättemycket. Monster vi kommer stöta på här i skogen. Där har vi han igen. Är han glad nu eller? Please knight, you must free one more. Men det vi har. Fan helvete. Vi saknar en. Vart ska den sista trägubben finnas då? Ska man veta det? Och vi verkar inte kunna komma till bergen härifrån. Hmm. Jag bestämmer. Det beror lite på hur långa de är, lilla pling. Och vad det är, lite så. Moja, slut. Svennes tåsvett. Ja, den var svinlång. Han, det är mycket monster. Alltså man kunde kört hela, men... ja. Firmafest med grillning. Fick skjuts hem och min polska kompis fru. Båda gillade Witcher så vi kunde prata. Det är perfekt. Vad tycker du om Witcher säsong 3 då? Jag tyckte den var riktigt bra hittills. Resten släpps, de tre sista avsnitten släpps väl typ om 2 veckor tror jag. Jag har inte minst fel. Kommer det vara typ 27 eller något de tre sista avsnitten. Lilla Finger också en sån här energidrycksknarkare. Det är fisken eller som har fittragetarna. Ah! Där är det någon rackans knapp. Kan vi trycka ner den där knappen på något sätt? Man kan inte... Jag har put down. Känns det som vi vill hitta det sista trädet här. Där har vi en knapp till. Vi fortsätter utforska lite här i skogen tror jag innan vi tar oss vidare. Jag vet Cormus, jag vet. Det blir för jävligt. Men ja, jag gillar säsong 3 skarpt hittills. Och Esper, du måste ju se serien. Du som gillar spelen. Energidryck på tidigt 90-tal. Jag har den där gamla som ser ut som medicinburk. De Red Bull, någon som minns dem. Någon som minns vilka jag menar. Skål Mattsson, det är bra att du håller koll på skålandet. Du
igång. Något mer surt. Är det inte så ofta jag dricker energidryck någon gång. När man är ute kan det väl bli någon Red Bull vodka liksom, men... Här har vi en tomte för fan. En ond tomte. Nej, han har fuckat med mina kontroller. Allt är inverterat. Uff. Men din tomte är gubbe. Fan vad jobbigt det är. Alltså det blir helt fel i huvudet. Svårt att hålla sig borta när man jobbar på bolaget, är inte det du? Vad ska man göra då på smsen? Gå till ett annat bolag? Alltså jag förstår inte. Alltså när jag trycker åt sidan så springer han uppåt. När jag trycker uppåt så springer han åt sidan. Jaha, hur ska det här gå till? Nu får jag bort den röda. Vad är det här för trollrum? Ja, eller hur? Man måste ju dit. Ja, de ser ut som hostmedicin. Exakt, Little Pig. Exakt. Dricker du en energidryck om dagen? Whisper, vem vet? Det blir akut. Ja, vad trolldum det är. Nu blir jag sugen på frukt, Whisper. Det måste ju vara något. Kan man... Det är tre knappar. Då. Fan, där slog jag sönder. Skitspel. Jag skulle lyfta, inte slå. Och där är det mer tomtar. Det måste ju vara något med de där knapparna. De är såna ju goda. Mot 40 sms. Vi kan jobba över. Det är du inte så sugen på att räkna med då. Pilla. Pilla, jag har på beställning egentligen. Taurina, hugg benen, gå och skölja mun. Jobbigt space. Pussar. Jag vill hitta det sista träet också nu. Han måste ju vara i skogen någonstans. Varför då? Svaret på frågan som ingen ställde, här dricks i Brewdogs. Brewdog Punkipa köpte du öl också. Gå till Lilla Flintskål då.
sparka alla på fyllan på julbordet. Fint. Det hade varit gött om ingen hade vilja att komma tillbaka så han hade varit själv efter nyår. Okej, men då har vi en TP här i skogen, det är ju grymt. Alltså, vad vill jag hit? Nej, det här var ju... Det här var väl första grottan som vi klarade innan, va? Ja, det var det. Frågan är, har vi något träd kvar här? Kan man missat och räddat något träd här? Vet vi inte. Kan ha gjort det, men jag är inte så sugen på att springa om. Gör om den här dungeonen om jag inte måste. Nej, vi utgår ifrån att vi har tagit allt här. Vi tror att vi har gjort det. I pixelglaset får jag hoppas, lilla Pling. Är det TV eller? Inget att bebo, ingen mat heller, säg det, säg det. Så vi äter bajs. Skriv det! Ja... Jobbigt space. Tack för bitarna. Nu var det en stor, ja. Jag vet inte fan vad som var grejen, varför... Jag tror jag var full eller något med hela bilden. Jag såg felet i alla fall på den. Come back later. Nu är det stängt. Pixelglasen. Vad var det vi sa? 40 centiliter någonting kanske? Jag tror det var det vi sa, va? Lilla Pling har säkert ett deciliter mot Emma som kan mäta. Jag är inte fullt på hickan sätter in mig. Hickan alltså. Jag sa innan Space att jag är fan med lite sugen på att dra igång med... Oh! Nej! Blir det för jobbigt. Ah, det var fel.
lyckas på mina sådana här. Stocken. Korvstoppningsmaskin, det kan hon ha. Vad händer? Vi får fan, det är jävla videomusik med pixels. Alltså memory, jag hatar sånt här. Jag får öppna en bil till istället. Rita upp och dra streck. Ja, fast mina det kommer inte gå med mina streck. Jag hinner ju inte, Wesper. Ska vi skita i de kisterna? Ja, vi struntar i dem. Vi kommer inte klara det. Men det... Ja, vi vet att det finns något bakom vattenfallet om vi... Känner magert jävla behöver en utmaning någon gång. Usch, den han har. Ingen kolla. Det trodde jag du om någon visste, Wesp. Musik, finns det en fi här kanske? Det låter som det. Ja, det gör det. Welcome to our sanctuary. We sense a noble and virtuous spirit within you. Please allow us to bless you with a gift. Ooh, nu fick vi fyra sådana, va? Yes. Vilka duktig fi. Ja, det är sant. Din far kan inte bete sig, Whisper. Och så gött, nu reggar den inte lilla Plings bottenstrejkarna. Jävel, ja. Han. Whisper in och markerar istället. Vi kan inte gå i vattnet. Det är såra gubbar här. Fiskmänniskor. Jaha, hur ska man kunna nå oss över här? Varför kan vi inte gå i vattnet? Hur ska vi ta oss upp till bergen? Jag förstår ingenting just nu. Där, hur ska vi komma där? Nu vet jag inte ens hur vi tar oss vidare heller.
Whistler. Skogen. Här verkar affären vara stängd också. Ja, vi köpte ju någon börs. Det borde vi kanske använda. 20 svampar behöver vi till något. Kan man hoppa med en sån? Men en skitfågel! Jag tänkte att jag kunde använda mig. Det är säkert det man ska göra. Försöka bära ner dem hit. Vad hjälper det när det är fåglarna går till attack? Det är inte så lätt. Jag borde få dispens. Lite PCN, det är när man är lite sugen på att köra någon då med. Någon kanske. Bara dispens i allmänhet, Wesper. Dispens mot allt. Mot mig själv. Dispens mot livet. Ja. Nu vet jag inte var hur vi ska komma någonstans. Vi ska ju upp till att på vänstra sidan där det är en gul fyrkant. Om jag spelar Asterix, ja men det är bra. Du vet hur jävligt det är. Vi ska besöka smeden i och för sig. Vi kunde ju hämta ett nytt brev också. Men det hjälper ju inte, för det känns ju som sidequest 24s. Generell dispens har en handling. Trötta tider. Det är trötta människor som handlägger där egentligen. I'll get started with your weapon upgrade. Och där lämnade vi in allt. This weapon upgrade is now ready. I call it the Tribal. Catchy name. Ooh. Vi levlade våran pilbåge. Jäklar, vi har spread. Tackar. Kolla. Det var ju lätt värt. Kan han fixa mer grejer åt oss? Nej. Till jul kanske du har något. Prata inte om jul, jag blir deprimerad. Vi kommer ju ingenstans. Nu blir ju... Där. To the northwest of Blossom Castle. Northwest. You shall find a great lift that can take you to Picona Village. Northwest. Nu kommer vi norr. Jag trodde jag var tvungen att gå den vägen då. Men vi kanske kan gå norr. En lift. Där har vi varit. Mm.
Jag har haft tvn upp och ner hela tiden, Birma. Därför. Därför det har blivit fel. Vi klarar en del, ja. Det blir lätt annars. Lossom köpte kapell. Skyddsfallsutrustning. Det kan vara bra. Det kan vara bra att ha 20. Man går 20 scrollar. Kolla. Men det här kommer ju bara in i slottet. Kommer ju aldrig norrare. Eller mer norrare, kan man säga så. Kan man säga norrare? Jo, här kanske. Norr, norrare, norrast. Ja, något sånt. Eller är det bara norr? Norrare, ja. Norge kan man säga. Man kan säga Norrbanke. Oj, är det det? Oof, här är det mycket onissa. Lily could hear the sound of bees up ahead. I hate bees. One time a bee. Shh, tell us about when you got stung in your bottom late. Oh, noon. Och vi går dit i dem. Vi utforskar lite här först. Norr med norr. Norrast. Norrare. Har du lärt dig några nya ord, lilla prins? Norrare. Bra. Jaha. Vad är koden här? Vad är trixet här? Det är ju ingen ledtråd till något. Det måste ju varit något. Var det? Va? Var det någon som förstod pusslet här? 96 69 Ska vi byta plats på de här? Kanske. Så det blir 69. Det är snusk som har gjort det här spelet. Nej. Hur ska man veta det här då? Ja, vad snuskiga grejer. Det är hur mycket svamp som helst. Ja, jag förstod inte det heller. Nu skippar vi det. Vi kan utforska mer här. Skita sketet.
Nej, är det en sån där till man kan tävla med? Gispen eller? Vi prövar. Men stressen. Vad jag klarade. Tackar. Ja, det här är ganska mysig musiken. Alltså musiken i det här spelet passar in i spelet, så det har de lyckats med. Nej, mer såna onda tomtar. Här var det bra att grinda svampar. Sen har vi 20 svampar. Jag vet inte vad vi skulle ha 20 svampar till dock, men det var säkert till något bra. Vart är våran lift? Här kan jag få. Har du kommit in där? Där är ju nog isgrej som oss. Det är väl hit vi ska, eller? Fast varför är det gult där nere på kartan? Det betyder ju att har vi något annat item som kan... Nej, vi kommer inte in här. Vi måste ju ta oss till någon isvärld på något sätt. Kyrkogård, hit ska vi inte. Nej, vi är ju bara fortsätter utforska. Vi får väl något EP eller något som säkert är god att ha till senare kanske. Kan man dra i dem här? Spränga kyrk. Det kunde man. Spränga gravarna, det var inte bra. Så här också i det här spelet här då. Gravplundraren Pixels. Jag såg att Spel och sånt hade väl fått in
Eller de hade tagit in Final Fantasy Remaster Collectionen nu. Fan, den skulle ju ha typ nästan 2000 spänn för det. Det verkar ju helt sjukt. Svinligt. Ja, nej, det är inte. Det är ju helt orimligt. Men de får säkert sålt det utan problem ändå. Vad ska vi ställa den graven, tror jag? Och vad gör jag här? Mer än att ta sönder... Eller vad ska jag göra här mer än att ta sönder alla gravar som finns? Det är ju det enda jag håller på med här. Det gick så bra innan. Klarade ju två dungeons. Nu klarar vi inget. Inte vet vad vi ska. Vi får en massa grejer och de här zombierna som vi inte vet vad vi ska. I förra helgen, German, eller? Det blir inget. Han tyckte det, va? Det, alltså, det känns så jäkla onödigt, egentligen. Jag ville ju lite ha det, men inte till det jäkla priset. Jag köper ju hellre från PlayStation eller något för halva priset. Men alltså, hade det varit den stora collectorsboxen hade jag kunnat ändå köpt det, att det var nästan 2000 spänn. Men inte när det bara var så. Vad ska vi ställa den här graven? Vill vi ens veta det, Virna? Belysning. Gravplundring. Fulla muggar. Står det till, gubben? Håll på dig. Jag har fått ett lasersvärd. Nu vet vi inte vad vi ska. Jag ska ju ställa den graven någonstans uppenbarligen. Oh, där har vi en North Blossom. En PP, den är god. Men så känns det, ja. När man har nästan alla spelen med så känns det lite så onödigt. Det är väl några NES-spel som hade varit lite kul, de där. Mer svamp. Kan de droppa lite svamp? Men nu har vi 20 svampar till något. Har vi varit här? Nej.
Ja, han rövar i skogen med. Vi springer ner. Har du varit ylmat nu? Sådär ja. Oh, en skrål till. I don't know what I do out here without mushroom soup. Purple ones are yummy, but turn your hair the same color, which is neat. Temporary blindness, not so much. Nej. Skål! Det började, jag gick på semestern idag, fan vad gött. Har du lång semester sammanhängande eller delar du upp det belysning eller? Semester är inte fel. Har du bara dra till Varberg och bada nu direkt? Mycket bra. Här har vi aldrig varit, okej, men vi, även om vi inte kommer någonstans så får vi ändå utforska ett lite. Botanist. You like my plants? I have a special all over the world. Druid feathers, skulls and mushroom, honeycomb, zombie brains. Han vill ha massa grejer. Alla ska bara ha. Det blir faktiskt Falkenberg, ja du ser. Är det den årliga Falkenbergsträffen ni brukar ha eller belysning? Beerman, det tog ingen mer semester. Suddenly Lily came across something amazing inside a grove of trees. What was it? It was a house made out of candy. Yes, candy. Wait, candy, I was going to say. With gumdrops and peppermint and candy canes and... It will have quite a sweet room. What's a candy house? Lily couldn't wait to see who lived inside. Fan, är det pomper i possa nu med? Pomper i possa är en riktig old bag. Vi är här borta och snurrar på kartan. Borta på högra sidan är vi. När vi egentligen ska upp till vänster. Det blir trevligt att utforska i alla fall. Här är någon svamptant. Baker Jen. Oh, I'm sorry. Are you expecting an evil witch? Just me here, Baker Jen. My specialty is cupcakes. Secret ingredients in giant butterflies. I have an extra one, if you like. Tack. Hon äter fjärilla. Sommerfugel. Svamptant, ja. Med tre spritbord, fy fan. Ja, det blir hårt belysning. Det blir hårt, men det låter trevligt. Jag var ju en svamptant. Ju en svamptant. Jaha, nu är vi tillbaka här igen.
Att nu kommer vi uppifrån. Ah. Här har vi ju vart. Ja, här har vi vart. Men här kommer vi inte igenom träsket så var det va? Ja, nej, det gör vi inte. Så det är ju, ja. Jag vet inte vad vi ska nu. Nu blir bara allt jobbigt. Vi får väl se, ska vi spela ju smartare än en 5th grader ikväll igen, Spacemaker. Nu har vi ju sig klarat en gång. Men vi har låst upp nya kategorier dock. Träskor hjälper det. Träskskor hade vi behövt, ja. Träskskor hade varit bra. Jag har inte testat de där fjärilarna än. Ska vi... Det är lite svamp. Alltså vi hade ju... Nu är vi supervilse. Som en fugel. Det kan gå. Här har vi inte varit. Här har vi inte varit. Men då har vi utforskat den här delen och satan med vad som är där. Jag känner mig som jäkla Boasson med den här spread. Boasson i Diablo 2, det var grejer det. Tackar. Om de kommer på åren, inga sommarfåglarna. Inte en norsk logik. Kan vi gå åt vänster om vi vill? Eller vill vi hoppa ner bland svamparna och kötta? Alltså jag blir lite frustrerad när det är så liten skruttkarta och så ändå lyckas vi inte kunna hitta vart vi ska. Bärfugel. Plong. Satan med det svamp här där. Droppas mycket svamp här med. Det är ju gött tycker jag. Den här skogen det skulle varit i med familjen i då, Spacemaker. Det är mycket svamp som helst. Har du fått tillbaka hallorna förresten?
Inte bornorska det jag har. Skål. Alltså vi borde gå igenom mina Switch-spel snart igen. Tror jag, och kolla vad vi faktiskt vill spela. För det andra så har jag lagt in en ny sån community-utmaning när ni kan rösta fram nästa Switch-spel som vi ska spela. Så här kan ni kasta era kanalpoäng om ni vill. Och som vanligt är spelet som inte vinner, då får väl de andra, då får man väl tillbaka sina kanalpoäng tror jag. Sugen på att se Pixel skita ner sig. Vad förvånad jag blir. Gör man gilla när jag lider. Men som vanligt, spelen som inte vinner nu kommer säkert komma upp någon annan gång senare. Men det är tre olika genrer där i alla fall av spel. Alla är sugna på det. Perfekt fredag, ser någon skita på sig. Ja, eller hur man kjorde sig. Ja, getingborna då, vi utforskar här fast det finns en risk att de kommer döda oss. Kan vi paja get? Ja, jag plockade någon skit. Ja, jag plockade ett getingbordel. Ja, då slår vi sönder alla getingbord. Ja. Det är säkert bra att ha. Bonissa alltså. Ah, det är mycket grejer. Batarangen eller Batarangen. Batarangen var ju helt sinnessjuk i Batman. Batarangen på PC Engine Batman. Fan vad fin han var. Getingbon har vi inte fått någon som vill ha en. Ja, precis där kanalpoängen, det är den ni ser. Bomberang. Bomberang hade varit ännu bättre. Oh jeez, my bees have been acting crazy ever since the king's brother passed by here. And they're too aggressive for me to harvest their delicious honey. Jag har ju... Jag need at least 20 honeycombs. Men du har ju inte ens 20 bi. Getingubbe. Jaha. Lysning är också sugen på Among the Sleep. Och Space är sugen på Grim Fandango. Det var väl ingen överraskning. Up ahead was Winterthaw, a cozy village nestled below Frigid Mount. Har vi äntligen hittat rätt? Frigid Mountains. Ja, oh, bang, and boom, and boom, and run. Den var länge sedan man hörde. Sing me a song.
Jag funderade space-belysning på att lägga till Jonken vill se Monday Sleep. Det vi har här. Jag funderade på att lägga till det där som du hade spelat belysning. Vad var det hette? Något Metroidvania Bloodstained, kan det heta så? Bloodstained? Det kanske... Men det är nog jäkligt långt Bloodstained, va? Och att jag kommer köra det off-stream istället om jag får tid någon gång. Men det gillade du, va? What is life? Det är du, lilla Plink. Det är en som är ännu mer förvirrad än... Vad är livet? Som en fugel. Nej, alltså Metroid Fusion var också lite så jag är lite sugen på. Ungefär som Symphony of the Night eller inte. Alltså kan det vara. Man vet aldrig space det där. Det är bara första dagen nu. Det kan ändra sig fort. Det betyder inte att, oavsett vad som vinner, betyder inte det att de andra inte kommer spelas, utan det är bara att de spelas lite längre fram i tiden. Eller till någon dra till med sina kanalpoäng och bara väljer det. Jag lägger in en bokning på att du ska spela det offstream i april. Så kan det vara lite. Bra. Att du hjälper mig med planläggningen av mitt liv. Det behövs. Det behövs helt klart. I have a secret basement in case orcs ever invade. Maybe that's where I left it. Hemlig basement till orken. Orken har kommit. Vart är hans hemliga basement? Ja, äken. Fladdermöss och bös. Fuck. Det här är ju ingen glad. Det är lite med slippery kontroller. Jag menar, är det möjligt? Då kan man inte hoppa i spelet heller. Han mår så dåligt just nu. Fan med skitspel! Helvetes med. Okej, nu spelar vi med D-paden istället då. Istället för joysticken. Det hjälper ju inte. Jag blir så jag håller på att pissa ner mig nu. Varför gör vi sånt? Varför? Varför lägger de in sånt här? Den är ju hur lång som helst. Så vi kommer ju svinelångt. Det är en sista gång. Nu kör jag med joysticken bara för det. Fan med! Jag kan ju inte ta det lugnt, se. Det går ju på tid.
Nu är det lilla Pling nyfiken. Men den här streamen har man inte det så ofta. Orimligt långt säger lilla Pling. Så jag får ont i ögonen av det här. Nej, vi truntar i det här också. Det är tre. Nu ska Whisper in och glänsa. Lilla Pling googlar, sitter och googlar febrilt nu, Whisper. Vad bor Whistler? Skål på er chatten. Ja, men vi drar upp till bergen. Eller hur kommer vi upp till bergen? Det vet vi inte. Vad gör jag här egentligen? Vi letar efter en lift. Är det inte det vi gör? Jo. Men det är ju sånt där bös. Vi kommer ju inte förbi det där. En liten last kanske vi behöver. Jag var inte dum med det. Jag behöver nog ändå hämta mer öl. En liten last hade varit bra. What is life? Jag förstår inte hur vi ska hitta till den tredje grottan. Vi letar efter en... Vi letar efter någonting. Bombmaker, I know why you're here. You heard about the new, more powerful bombs I developed. Everyone is talking about them. You want me to tell you how to make them? What are you going to do for me? Nothing. Well, I can't just tell you my secret recipe. We live in a society where people have to pay for things they want. 300 guld, har vi det? Ah, vi har inte det. Ja, bättre bomber behöver vi. 286, okej. Okay. Men då grindar vi till 300. En bomberang kan det vara. Det kan vara precis det vi behöver för att kunna ta oss vidare med. Vem vet? Vi letar upp... vi behöver inte så mycket till. 13 kronor till. Vart kan vi... Här var det ju hur mycket guld som helst. Nästan. Det är en massa pengar. Så nu har vi ju. Nu går vi och handlar. Och om det nu är så att vi då kan spränga bort det där gröna böset. Då kan vi ju faktiskt ta oss till flera ställen. Nu, 300 spänn, let's go. Bomb plus. Vad gör en bomb plus? Den spränger mycket mer i alla fall. Men jag är skeptisk till om den där faktiskt. Det ser inte ut som att det gjorde någon eld. Vi lägger en bomb plus där. Nej, den gjorde inte ett skit mer än att... Fan. Nej, nej. Vi vet inte hur vi ska göra. Nu har vi inga pengar kvar.
Okej, men ja. Jag kanske ska sätta lilla Pling i arbete medan vi går på rast. Ta reda på hur vi kommer någonstans. Jag är till Bangkok, ja! Portvinstå, vi vill ju vara som du. Men ni ser ut som du, gå som du. Portvinstå, det vill vi nu en giapa som kan. Att lära oss bli en med kort banan. Ja, kungen är över alla här under takets plexihöjt. Du har nått upp till pixlig topp, men ännu är du ej nöjd. Du vill ju bli en skunk, en lodis. Kunna allt om kan du vilja längre giapa dig. Du vill ju bara vara en man. Kungen är över alla under takets plexihöjt. Här får vi lyssna på en gång till. Jag är till Bangkok, ja! Och Bido, vi vill ju vara som du. Men ej se ut som du, gå som du. Portvinstå, det vill vi nu en giapa som kan. Som du, att lära oss bli en med kort banan. Ja, kungen är över alla här under takets plexihöjt. Du har nått upp till pixlig topp, men ännu är du ej nöjd. Du vill ju bli en skunk, en lodis. Kunna allt om kan du vilja längre giapa dig. Du vill ju bara vara en man. Så mycket för bitarna, Space Maker. Du vill ju bli en skunk, en lodis. Vad är det med taken att göra? Aj, nu har vi 20 sådana där grejer. Lämnar vi in dem innan vi fortsätter och ta oss längre ner. You collected 20 honeycombs. I've got a cream that works great in case you got stung. The knight commander used it for the rashes he gets from his armor. Här fick vi något. The beekeeper handed her a small medallion that hummed and buzzed in her hand. As long as she held it, bees would come to her aid whenever she called for them. Ska vi använda den nu? Nej. Det är vi säkert inte, eller? Jo, vad kommer det till? Jag har inte gjort någonting. Men vi kan spåna getingarna. Nu vill vi pröva när det är fiender. My farm. Really, my farm. It's overrun by mushrooms. Mushroom. Too bad. Vi spånar honissa som kan spöra svampar. Satan med svamp det var henne. Vi har hur mycket svamp som helst nu som vi kan lämna in någonstans. Tisepausen skulle vara. Hallå Riksosten, hvordan går det med dig? Skål. Planat upp till pixelitopp, men ännu är nu nöjd. Lära oss bli med en kort banan. Lite trött, ja. Jag tror min feber är kanske på väg bort. Det hjälpte nog med ölen faktiskt. Ja, goda nyheter. Det känns så. Men ja, vi tar nog också... Nu ska vi se om han är nöjd.
Thanks for clearing my farm. Here's a resurrection flower. Ja, tack. Lite halvkrasslig blev jag efter innan space. Det var därför jag skulle egentligen ha riggat om till retro-setupen, men jag orkade fan inte, för jag visste inte hur länge jag skulle kunna orka spela. Just nu känns det lite bättre. Så vi hoppas att det fortsätter så här. Hur ska det här gå? Det gör det ju inte. Det är så. Nej, jag kommer ju aldrig kunna ha intryckt alla tre samtidigt, eller? Kan nog gå. Nej, för fan. Öl brukar hjälpa. Öl hjälpte ibland faktiskt. Just nu hjälpte det ganska bra. Då. Men den första slocknar ju. Varför gör den det? Jag förstår inte riktigt det här. Så! Gick! Det var där man skulle börja på den sidan. Ge mig något bra här nu då. En sån är bra. Okej, en sån är bra. En till så får vi ett hjärta. Det var nog ölen som gjorde det. Okej, liten rast på vi nu har jag. Det var det vi sa vi skulle ha. Hämta lite mer bira och ta lite luft. Men nu kommer vi faktiskt till nya ställen där vi inte har varit på kartan. Det är ju lovande. Alltså hördes bra ut, ja. John Late. Ja, vi tar några minuters rast, lite luft och diverse, så ses vi snart. Känns länge. Vi hittar grottan, vi får se. Vi kör lite till. Låt som innan vi funderar på vad vi ska göra med livet. Vi har alltså fördelen med att vi har yrat runt det, att vi har ju fan med nästan... Nej, vi har inte sett hela kartan, men vi har sett ganska mycket av kartan. Och så har vi samlat massa svamp och inte vet vad vi ska använda till. Jag hittade på denna kvällen pocka. Jag har inlösningarna av taket och GBA-spel. Nu är vi här. Ja, men det är ju här vi ska vara, för fan. Där har vi ju... Där har vi hissen. The disciples of the rose had kept their word. The lift to Snowfall summit was lowered. Hope she doesn't catch a cold up there. Fy fan, kolla, här har vi hissen. Nu ska vi upp till fjälls. Marabou. Vadå för Marabou?
En space news vilar eller knopat på en dikt. En space maker, du borde skriva ner alla dina dikter i en block. Sister is a milf. Fuck. I don't agree. It would be weird if I agreed to that. Välkom, Samte. Xante. Xante är sån här äcklig dryck. Han spelade inte laglöst land, va? Fan. Det ska bara viktiga saker stå i ditt anteckningsblock. Eller va? Grandpa, red-haired village. Red-haired villagers walk the snowy Pinecone village. As the smell of hot cocoa filled there. Varm kakao. Tack. Ja. Så det här. The gallery. God jul. Nu blir det snö och jävelskap. Det är du som pratar om jul. Härjar den på ångest också. Det är bra. Jag har mitt mål med streamen. I know her from DayZ. Is she any good at DayZ? That's what I wonder. Here's a try an archery game. You can win fancy prizes. All five arrows must hit the target to win. It's 25 coins. Okay. Kom back. Vi har inte ens 25 kronor. Men fan, vi är fattiga. She's a beast. And she is quite good. She's good at catching bears. Bears, I mean. I'm good at catching bears. Bears. World famous frozen daisy. Fan, vi har inga pengar. Mhm. Ah, ja, men viktigast var att det var gött, Tommy. Vi kan köpa fjädrar. My uncle is a beekeeper and lives in the lowlands. Vad fan, men en riktig lowlife också. Yeah, you're more than welcome. We are playing... I play a lot of different games. Right now we're playing Nintendo Switch. Usually this stream is, I would say, like 90% retro or something. And 5% fresh talk. Cure på Arvike. Ja, det är fan med illa här igen. Frostroot Shrine. They say you have to cross a giant snowy cemetery to get there. Should be no problem with some tasty hot cocoa to keep the bun from freezing. And if they do, take a dip in a hot springs along the way. Okej, men usch, fan vad jobbigt. Yeah. Cheers for 1987, amazing year.
could be the best year ever, actually. Korvplaneten. Jag vill också till korvplaneten. Kenneth vill nog också till korvplaneten. Vad är det här för gubbe? What the... Did you grow up with any consoles, Sante? What do you want? Why am I so angry? I was once a respected scientist for my research on the effect of magic on the dead. My goal was to discover a vaccine that would prevent necromancers from using bodies for evil, but then King's brother accused me of trying to raise an undead army. I was banished from the kingdom and forced to set up my shop in this winter wasteland. If only I could continue my research, I'm very low on the test subject and collecting zombie brains is dangerous work. You like fighting zombies, I'll reward you each time you bring me 20 brains. Brains, brains! Jag har 15 zombiehjärnor. Okay, we need to find some brains. Är det någon i chatten som har någon hjärna vi kan låna? Nintendo 64 are my babies. You and Tommy loves Nintendo. But yeah, Super Nintendo, if that's what you mean with SN, I totally agree. Oh! Council of the North! Fan, här är de äntligen. Nej, det var det jag funderade på. 20 hjärnor blir svårt att få ihop här, lilla pling. Ja, jag såg din frosten sov så gött. Hoppas du får en bra helg. Council of the North. Can I follow you to Hot Springs? I'm scared to go alone. Come back later during our annual hot cocoa festival. Kakaofestival. Health potion. Give potion. Oh, det fick vi nu kolla ett hjärta till. Alltså det är ju asgött med att vi faktiskt har yrat runt och gått vilse, så har vi hittat massa bös. Vi får ta del av din fina hjärna ganska ofta, Space Mickey. Tack så mycket, Rostan. Här kommer vi någonstans. To Frostroot Shrine we go. The monks came today to show us the way. The white and drifted snow over the graves and through the woods. Oh, how the wind does blow. Vi är ju nära sista grottan, eller tredje grottan, eller? Badrum, badrum. Spacemaker 82 Cherry X100. Jag frågade min mor en gång ifall om hon kunde testa att gå i mina skor. Få uppleva hur det är att vara Space för en dag. Då sa hon nej, så ingen vill vara som Space. Ah ja, hon var... Hon är ärlig i alla fall, Space. Bitarna. Och
Alltså jag tror alla som går på konsert vill vara som Space, tror jag. My place looks empty. Don't it? That's cause I'm having something great put in here soon, but I'm not telling anyone what it is. Then the whole darn town will wanna come in here and use it. En hemlighetsfull jäkel. Oh, en kista. Oh! Vi drar i hans säng där. Vad är klockan? Åh nej, nu är vi på kyrkogården. Nej, det är ju han! Krokus för fan! Those foolish monks, because of the holy spiritual presence they left behind, they can't enter their temple and destroy all the ice orchards inside. They use their frozen corpses to make sure no one dares to go near the temple. That includes you, recruit. Comfort my ice legion. The wizard's necromantic spell raised the dead to greet the young knight. Fan. Ah, satan med zombie. Men nu får vi massa hjärna. Brains, brains! All your brains are belong to us. Nu har vi över 20 brains. Snö här, så det var ju ändå ganska trevligt här. Kommer vi in i templet? Nej. Varför ska vi bort till det gula där borta nu? Märkligt. Okej, vi lämnar in våra brains. Var han nekromancer? Jo, det är han. Oh, vi fick en sån till. Nu behöver vi bara en till för att få ett hjärta till. Skrev du Tommy? Det är lite jobbigt att scrolla innan. Låtarna? Jag såg du skrev låtarna innan. Det var inte många låtar han spelade. Men skitsamma, var konserten bra så är ju det viktigaste. Ni är nöjda, det är det viktigaste. Fan, de kommer tillbaka. Ja, det är mer hjärnor till pixel som är...
jävla med hjärnor vi får här. Nu har vi nästan 20 igen. Men jag förstår inte vart vi ska. Här kommer vi inte in. Kan vi spränga? Spränga oss in. Och släpp inte in med mig helst. Alltså det är så, vi har inga pengar. De kan vara för stora. De kan det absolut ha varit lilla plätt. Lilla Flynn har fan med en brain. Hey friend, there's not much to look at here besides the monk temple. However, I heard reliable sort that there's buried treasure in one of these graves. Every time I disrupt the dirt, I get attacked by undead. I'm more annoyed than terrified. Defend me, young knight. Vad kan man göra? I dig while you shop into bits, got it. Gräv. Gräv alltså. Ah, hon gräver så länge hon tycker det är gott. Fan är hon. Hey, I thought you were gonna watch my back. Jag jobbar på det. Gud, fan inte springa runt hur som helst. Gräv fortare. Aj, jag kommer ju dö. Vänta, vi har getingar va? Getingar kan vi glömma. Fan. Vi gick åt skogen. Vi klarade inte det. Måste vi klara det för att ta oss vidare eller? Antagligen. Man springer på. Du blir bortskämd, lilla Pling. Jobba på det, Matsson. Ska vi ta reda på om Matsson är smartare än en 50-klassare, funderar jag på. Det ska jag inte. Det ska jag. Jag tänker, vi köttar på till vi kommer till... till vi kommer till... till tredje grottan och sen nöjer vi oss nog med det här spelet ikväll. Vi bör ju snart vara framme vid den, tänker jag. Det är den sista grottan, vad vi vet. 200 rike. Ja. Lillefelda strange form air hit her cold cheek nearby. Where the famed hot springs of the frozen north. Did you notice how the undead don't go near the springs? It's incredible. Eller ska vi nöja oss bara när nästa save kommer, kanske? Men nu är mest IQ i Sverige, alltså. Som de vet om, då. Det är säkert massa som har högre IQ. Eller som har högre IQ, kanske, som inte vill gå ut med det. Matsson, till exempel. Close, come back later.
pressluckan på. Det har känt lite så, va, lilla Pli? Lite så. Jag flyttade ju från Sverige. Jag drog. Vi drog upp snittet i Norge istället. Satan vad han tålde. Uff. Drar ner. Fattan för fan. Så det är inte kommit till Aja Napa. Jävla blir det tjockbricke. Där har vi någon liten grotta. Har vi varit där? Nej, det har vi inte. Ska vi gå in här? There was just a chest sitting there, boring. Wait, there was also a puzzle! Fan, jag hatar skitpussel. Wait, that was too simple. Nej, men nej. That's actually a singing stone. Nej! Det här är jag ju sämst på. Ha? På väggarna. 9 har vi där. Där har vi en 6. Vilken ska vara först? 6. 69. Vad ska det där föreställa? Det vet jag inte. Det där är ju en sån. When brother sister stream, what? I have no fucking clue what to do here. So I will have some more beer. Där har vi 9. Vilken är först då? Vad är det där? Det klarar jag inte att se. Vad är grejen med det här pusslet? Hur ska man veta vilken som är först? Börja med den längst ner. Ja, men det var det jag gjorde. Det där ser ut som en 6.
sexa, eller hur? Och då tänker jag att det där är nia. Så på den. Och här är det ju något annat. Jag inte vet vad det är. Jag ser inte riktigt. Nya sexa, så någonting. Nej, det luktar ingenting, Birman. Det står framför det, va? Nu förstår jag ingenting. Texa. Jag står framför det. Och den där, när jag står framför den, vad ser det ut som det? Så. Nia. Så det ser ut som nio oavsett. Och den där då, vet vi inte vad det är. Om den är visst och framför den, så ser den ut som en sån. Va? Tredje skruttpusslet. Fan, vi inte klara. De andra, fan, jag var svinduktig på musikgrejer. Och så klarar vi inte det här. Den ska vara nya kanske. Den var en sexa. Den ska vara en, vadå? Det är ingen mening det här. Sista en sexa. Men hur får du det, den sista till en sexa? Det är en sexa då. Asså! Men han har ingen aning. Mycket kan du, Bearman. Men inte pussel. Jag undrar också, vet han vad han letar efter? Alltså, jag har ju grejerna på väggen. Den. Och den. Men jag vet inte vilken ordning det är att de vill att man ska ha grejerna. För det, jag trodde ju sexan skulle vara först, nian. Och sen det där, vad det nu är. Och sen en... ja. En sån där. En sex... nej, det är ingen sexa, utan det är en sån. Nio. Sex. Han googlar på fel spel i så fall, Birman.
Alltså, om vilket spel var det jag skulle ha hjälp med Bearman när du googlade på fel konsol. Och det skilde mellan konsolerna. Trosymbolerna följer en ordning. Uppe högst som ett. Okej, okay, ja, vi kan testa det då. Den. Men vi vet ju inte vilken den är. Men i så fall borde den vara nian. Och så den där sexan. Och den är riktig. Så då är det den första vi inte vet. Men det funkar ju inte det heller. Då har vi uppe. Ett. Ett. Två. Tre. Och så fyra där borta. Fel på tre. Varför trean fel? Nej, trean är ju rätt i så fall. Du sa att vi, du är enig om att det är ett, två, tre. Eller är du inte enig? Menar du att den är fyran? Okay. Pelaren nummer tre är den som är längst ner på väggen. Ja, det håller jag med om. Jag vill säga att den ska vara så. Ha? Jaha, det är den... Jo. Nej, den är... Alltså, nu blir det snurrigt för mitt öga. Den är inte så. Så. Nej, eller? Jo, så. Ja, du såg fel, ja. Jag säger det. Skål, Bearman, du försökte i alla fall. Vi skiter i det här. Det här kommer vi absolut inte gå med mig och Bearman. Fattar du vem som helst. Alltså, lilla Pling kanske kan hjälpa till här. Men de andra fyllepokorna med mig och Bearman, det kan vi bara glömma. Vi går ut. Vi skiter i den där. Alltså, nu har vi missat tre. Tre sådana där grejer för vi är för dumma. Notera att jag säger bi. Adböse. Vi är bara tjotta nu. Inga dumma pussel, för det är där vi fastnar. Alltså, vi hade varvat det här spelet nästan om vi inte hade hållit på och krånglat med alla pussel. Här har vi en save, tack. Lily made it to Frostbite Shrine, but what she found was disheartening. What was it? Tell us. Several of her fellow knights frozen solid. Oh no. Looks like they froze while trying to figure out how to open the gate. What do you think, kids? Will Lily figure out how to get inside? Fan, do it, Lily. Before you also turn into a popsicle. Nej, det är nog pussel som fräsar med. Vad är grejen här då? Alltså, mer pussel! Kan vi resetta skit? Nej. Alltså, det är pussel för att komma in i borgen. Jag vill inte hoppa ner där, för då är det svinsträvet att ta sig hit igen. Okej, vi nollställer den. Vad var grejen med det här pusslet då? Löser vi det här pusslet, då rundar vi av det här spelet för ikväll, tänker jag. För då kommer vi in i grottan.
Jaha, vänta, de ser annorlunda ut, gubbarna, eller? Pussel får komma åt fler pussel, ja. Men gubbarna ser ju annorlunda ut, va? Eller? Jo, de ser lite annorlunda ut. What a drag, ja. Men what a drag är på japanska nu. Inte han alltid sa i Naruto. Han står med ena foten upp. Det här känns som det är Dreamcast-spelet vi varvade någon gång. Men det får jävla så där vi har pussat. En T. Är det någon som ser någonting? Är det någon som ser ett mönster här? Jag misstänker att man ska dra en gubbe till... någonting. Har vi några ledtrådar på väggen, eller? Ska vi teabagga dem nu när de är frysta? Är det det du föreslår? Precis ni. Kolla armarna och benen, ja. Armarna och benen är ju annorlunda. Okej, så du tänker i så fall att han kanske ska vara här nere. Han kanske ska vara på den. Wow, jävlar, det var det. Uff. Fan, jag fick nästan hjärtattack. Man får reda på att när man får rätt. Helvete, vad gött. Då är han uppe till... Fan, om man fick en kyss. Han är kanske ett i, eller? Han står ju rätt. Det var han inte. Vad va? Hur kan han vara ett upp ner på en till? Ja, det är han ju uppenbar. Men den förstod jag inte riktigt. Är det jo? Det förstod jag visst det. Men fast va? Jo, så. Oh. There's definitely more than ice and snow in this sacred place. Oh. Boom, skål. Tack. Tack, belysning. Det är puss, ja. Det är pusskalas, John Light. The night could see her breath as she walked into the frozen halls of Frostwood Shrine. Är vi i ny grotta nu? Ja, det är vi. Fan, vad gött. Ja, men då så. Kan vi få en save här så nöjer vi oss här. Du vet inte vad du ber om belysning. Men ja, du får komma hit. Här pussar... pussar jag nu upp alla. Vad de vill det eller inte. Sist var det Kenny som fick en puss.
Dian har fått alldeles för många, tror jag. Ja, men då så, perfekt. Bra progress här ändå. 6-22 blir väl bra. Då är vi inne i vad vi tror är sista grottan, va? Vänta, hur ser världskartan ut? Ja, vi har fortfarande... Ja, vi tror det här är sista, men det är ju antagligen någonting där uppe till högra sidan. Så låt säga att det är näst sista, så kanske en, beroende på hur svettig isgrottan är, en, två sittningar till, så kanske vi klarar att varva det här. Om vi har lite tur. Ja, ja, kanske. Kanske söndag eller måndag kanske vi klarar att varva det här. Om vi fortsätter då. Ja, vi får se. Vi får se. Det hade varit jävligt gött. Det beror på, fastnar vi vid något pussel så... Kanske det händer att vi stänger av spelet istället och inte spelar på något. 16:23 klockan vinner.